tidigare i Big Brother. Jag är huschef! Hallå! Denna veckas uppdrag är en tävling mellan två lag. Då ni hör kan-kan-musik ska laget genast i sina dräkter och ut på uppdragsgården. Hela laget ska upp på sin skateboard och ta er över till andra sidan. Du ska genom veckan favorisera ett av lagen. Du väljer själv vilket. Du får på smidigaste sätt se till att det är det laget som vinner. Pirogerna, Anton tog i marken med handen 4 gånger. Därför blir det inga poäng för er. Greia är att jag ska laga en videodagbok. Filmen ska på att bara dokumentera livet utifrån min egen, från min synvinkel. Hur förstår du? Jag vet inte, jag vet inte. Big Brother ikväll. Va? I natt. Så jävla gott. Så jag måste sitta upp en hel tid. Så la jag mig bort på en egen natt. Och så jag måste somna för att annars det går inte. Gabbe och jag kommer väldigt nära varandra. Och det, jag tror att hon behöver det. Yes, att de gick. Kom närmare istället. Vem är det här? Ja, det är han, ja, Daniel. Hur mår du? Snart ska ni gå upp och äta frukost. 7 minuter? Ja. 7 minuter? Ja, tack. Där blir jag, man. Ja. God morgon! God morgon! Hon är inte lätt att få upp, va? Vad ska ni göra? Tres! Ja, just det. Morgon! God morgon! Hon var söt! Vad du är söt! Idag! Vet du en sak? Snart ska vi äta frulle. Ja, snart ska vi äta frukost. Oh, vad gulliga små barn jag har. Oh. Fan. Okej, okay, jag kör lite snabb frukost. Sen så kommer jag försvinna ett tag. Och jag kommer inte vara tillgänglig under typ en halvtimme, timme eller någonting, som ni vet det. Nemas problem, Lebos. Så du får göra när det är ni vill, känner ni vill göra. Hej. Hej. Läget? Ja, det är bra. Du ser helt frågande ut. Ja. Inte van att få besök här. Nej. Inte så ofta, va? Ska du bo med mig, eller? Jag tänkte att jag skulle crasha här. Va? Kan inte jag få sova här? Ingenstans att sova. Jo, visst. Ska du in, eller? Vad fan, jag tänkte det. Om du släpper in mig. Jag har lite packning med mig här. Hej, Rick. Hej, Jessica. Hej, Jessica. Vad är det för något? Du har fått en liten förmån här som huschef. Ja. Jag jobbar som stylist. Okej. Okay. Så jag ska styla dig. Oh! Du ska få lite hår, lite make och lite kläder. Åh, oh, nej! Ja. Åh, oh, gud, vad kul! Ja, det ser roligt ut. Ja. Så jag bara kommer här och överrumplar dig på morgonen. Kan du plocka mina ögonbryn också? Allt. Oh. Vi ska ju hel renovering. Nej. Ja. Om du släpper in mig. Jag var inte säker på att du skulle göra det. Det är men... Ja, det är det. Vad bra, men då går vi in och piffar lite, tycker du inte?
Fy fan. Du är en ängel ju. Ja, men, eller hur? Linn har svårigheter i köket, vilket även drabbar andra i huset. Anton? Tror du håller med tre sådana? Här gör det. Om du ska nudla och kyckling. Ja. Men, det, nej, men poängen är att kylling, det ska inte vara kylling som är liksom the main. Okay. Det är det här som är the main. Så, eller ja. Det och det. Många har vi inte sålt då? Nej, det är klassiken, vet jag inte. Nej. Det är så sådana två tar jag. Ja, det kan vi göra. Då blir det fyra. Mm. Ska jag kanske lägga den i vann också? Eller tiner den till middag? Ja. I kväll. Skär upp och sen. Och så lägger du upp den. Bara så att du får in luft. Okej. Okay. Tanken är lite att nu ska du få en förmån som huschef. Nu ska du bli lite mer representativ. Som huschef ska man vara lite, kanske lite mer klassig, lite elegant. Nej men gud, jag tänkte vara mer militärkläder. Fast det är rätt schyssta grejer. Det är inga små dräkter eller nej, vad? Jag sa det senast igår. Fan vad gud det var om man fick så här militärkläder eller en liten basket på snö. Och, ja. Eller så här polisdräkter. Ja. Det var ett precis, kille. Uniform. Ja. Då skulle de ta det på allvar. Ja. Men jag tror att det här kommer att funka bättre än du tror. Med ditt nya lipgloss och nya snygga kläder. Okej, okay, vi kör. Ja, vi kör, eller hur? Men är det lurt att ha på full varma? Blir de inte väldigt... Bara ju små. Ser i hvert fall ut som det. Men vad har du liksom... Har du någon mål som du ska ta itu med den här veckan som huschef? Man kan jag skulle på vilja liksom att alla... Alla kan ju inte älska alla. Nej. Finns vissa som absolut inte känner att de klingar eller går ihop överhuvudtaget. Nej. Och det skulle man ju vilja få bort. För att om man får en jättebra gemenskap och att alla har rätt för samarbete så klarar vi ju alla tävlingar automatiskt. Precis. Och, men det kommer inte bli så. Little bit of white lök. En little bit of salt pepper. Vad håller du så högt över? För blir istället för att det blir sån här på ett ställe liksom. Okej. Okay. Så blir jag sån lite spridd. Jag vill inte gå in. Och jag är sån att hvis intressen inte är där så är det nästan bara att drita och göra det. Mm. Nej men! Oj, se på den damen. Hej. Så fin du var. Åh, det är en bättre lag eller? Tack så mycket. 12.46. Så fin du är. Tack så mycket. Ja, ja. Hallå, Jessica. Hej. Hej. Jassykt här var jag här. Ja, jag har skurat. Skurat också? Mm. Jättebra. Och oj, vad du har piffat in dig. Ja, tack så mycket. Mm. Är det någonting du vill säga, chefen? Nej, jag bara kollar hur läget är. Vad har du gjort för någonting under den här tiden? Kan inte hända något? Va? Vad har du gjort för någonting under den här tiden? Ja, jag har bara piffat lite. Okej. Nej. Sami, vill du hålla tacktalet idag? Ja, hon har. Ja, det har du. Förlåt. Ja, men då tar vi Linn. Okay. Först och främst så vill jag tacka Karis för hjälpen med middagen. Och så vill jag tacka alla som har varit väldigt behjälpliga med matlagen. Jag såg på det som ett hopplöst projekt, men det har varit väldigt mycket positiv respons och hjälp på köket. Och det vill jag tacka alla som har, alla egentligen, alla har varit kämpesnilla. Så det vill jag tacka för. Du har alltid bokat mat. Det är också, men då plejer allt att bli bränt bort från broccoli, för den är frossen. Har ni gjort kycklingen idag? Mm. Ja. Väldigt bra, Karri. Jättegott, Karri. Det blir jättebra. Ja. Ni ska nu få presentera er för varandra. Alla ska sitta i en ring på golvet och berätta om sina namn. Varför heter jag det jag heter? Och vad tycker jag om mitt namn? Och så vidare. Om detta utförs ordentligt så kommer ni att belönas med en hårlig överraskning. Jag gläder mig att du hör alla sin historia. Och jag är så glad. Nej, det märks knappt. Det märks knappt. Ja, men det är morsan på uppdrag då. Hej allihopa. Hej. Jag heter Jessica.
Och orsaken till att jag heter Jessica var att när jag föddes och mina föräldrar såg mig, då tänkte de bara, hon ska heta Mi. Men det blev inte Mi för att de vill ha alla barn på J. Så att jag fick heta Jessica. Jag tycker mitt namn är lite fint, men som vanliga, alltså man brukar väl tröttna på sitt namn liksom och höra det. Jessica, det är ganska hårt. Lite bitchigt, det kanske passar med mig och mitt utseende. Egentligen. Om jag fick välja själv så skulle jag... Jag har alltid sagt att jag skulle vilja heta Pandora. Nej, jag skulle vilja heta Pandora för att det är lite så här... Många associerar till Pandoras ask. Det är lite hemligt, det är lite mystiskt, det är lite... Och lite bitch över det också, tror jag. Jag tycker Pandora är jättefint och det skulle jag egentligen vilja heta. Ja. Jag heter Frans Ove Daniel Wadlert. Frans... Det är faktiskt väldigt roligt. Jag hörde tilltals... för, men jag tycker fortfarande att det är jätteroligt. Mitt tilltalsnamn är Daniel. Och det var nog, tror jag, för att de tyckte att det var det finaste av de tre förnamnen de gav mig. Nej, men jag vet inte. Men ja, Daniel heter jag, det är mitt tilltalsnamn. Frans, det heter jag efter en, vad jag har fått min mamma berättat för mig, en konstnär. Och Ove heter jag efter min pappa. Jag är nöjd med mitt namn. Jag har aldrig tänkt över egentligen att jag skulle vilja byta namn eller så. Utan jag heter Daniel och jag är Daniel och... Så har det blivit. Daniel heter jag. Ja, jag heter Hans Anton Granlund. Det heter jag för att mina föräldrar valde det. Och först hette jag Hans. Sen började någon annan utanför vår släkt kalla mig Anton. Tyckte man sa, men det kanske låter fint. Så började han kalla mig Anton. Så då kallade min pappa mig Hans och mamma mig Anton. Så höll det på sig ett tag. Och sen så sa de så här, det här kanske inte är riktigt hållbart. För att nu börjar Anton heta olika saker, han kommer ju bli schizofren. Ja. Så då bestämde de sig för att Anton kanske var det finaste av de två. Nu så känner jag så här, Anton, det är jag liksom. Så nu har jag inga planer på att byta namn. Men jag har tänkt så här, Xerxes låter coolt och Hercules låter häftigt. Och ett tag ville jag heta Henri, för jag tyckte på fotbollsspelarna när jag var lite yngre. Sen kom jag på att det stavas Henry och Henry låter inte alls lika häftigt. Så jag tänkte Henry är inte så jävla coolt. Så jag gav upp den idén också. Så nu är det bara Anton. Hasse slipper gärna bli kallad. Så, Anton. Okej. Okay. Jag heter Maria Gabriella med bindelsträck emellan. Så det är egentligen ett dubbelnamn. Maria heter jag för att 90% av alla sydamerikanska flickor heter Maria i första, alltså i första namn. Det finns tusentals dubbelnamn som börjar med Maria. Gabriella heter jag efter en chilensk författarinna som heter Gabriella Mistral, som även har fått Nobelpriset i litteratur för några år sedan, inte jag minns fel. Jag blev ju kallad Maria Gabriella fram tills jag var 6 år gammal och började skolan här i Sverige. Då min lärare frågade om jag ville bli kallad Maria eller Gabriella, för Maria Gabriella var lite för långt, tyckte läraren. Så att, och då valde jag bara på ren impuls Gabriella, för att det var lite ovanligare. Och, ja. Så att, sen dess har jag blivit kallad Gabriella och det är jag nöjd med. Så att jag kunde inte komma på något annat jag skulle vilja heta istället. Jättebra. Ja, det stämmer det jag säger med sydamerikanskt och sådär, för jag heter egentligen Maria som... Jag sa tjejer. Jag skojar bara. Men min syster heter Maria nämligen också. Ninni Maria heter hon. Och det heter även min dotter. Men nu var jag. Jag hette från början Alberto Rodrigo Londonio. Hette jag. Men sen så blev det Samuel Alberto Rodrigo Londonio, fast de namnen som står med, så att säga... Om man söker upp mig, det är bara Samuel Alberto Aronsson. Och Alberto hette jag från första början. Och det betyder, om man ska direkt översätta det, men det kan man egentligen inte göra riktigt. Men det, då skulle det bli Albert. De tyckte väl inte att det var så bra att man hette... Är det någon av oss alla tre? För vi alla tre fick nya namn, svenskare namn, när vi kom till Sverige. Och det var väl... Ja, det är för att man skulle kanske passa in mer, tror jag. Samuel, för när jag var ung så ville jag inte heta Samuel, utan då ville jag ha ett helt vanligt namn, som Mattias ville jag heta.
Jag tyckte själv att jag hette Mattias, så jag sa ibland att jag hette Mattias om någon fråga. Nej, jag heter Rickard för att morsan alltid varit en trendsetter. Och på slutet av 70-talet och begynnelsen av 80-talet så var det väldigt inne akkurat i Oslo och Akershus, så heter Rickard. Nej, hon syntes det var fint och det var ett namn som var på verkligen på väg in. Men som kom lika fort ut som det kom in, så... Så det var faktiskt så många som heter Rickard. Broren är det din, han heter. Så det är lite kul. Ja, men alltså, så, när jag kunde tänkt på ett annat namn. Men det är inte nå, men farsan heter Roger. Det klinger lite mer ut av... Liksom, Rickard, det klinger inte lika bra när du roper ut av en amerikaner som du gör. Rickard. Alltså, istället för Roger. Det klinger lite mer bättre. Så Roger kunde jag tänka mig att heta, men nu är det lite sent då. That's it. Jag heter då nå Linn Katrine Høyem. När jag var född så heter jag Katrine Høyem Treseng. Jag har alltid haft lyst att heta Treseng. Järnseng. Jag har hört det 100 gånger för. Och det är en grund att jag ville byta det, för att du blir lei av att höra järnseng 100 gånger. Ja, nej, och det är min fars efternamn och mamma heter Høyem. Och sedan jag alltid har haft lyst att heta Linn, Linda eller Line, så bestämde jag mig för 2 år sedan att jag skulle putte en av de namnen föran Katrine. Och till slut så fann jag att Linn var det som passade bäst. Men Linn Katrine Høyem Treseng, det tar ett kvarter att säga. Si så jag fann ut att då tar jag veck järnseng. tar jag veck det och så blir det Linn Katrine Høyem. Kallar inte folk där utanför för Katrine? Jo, ute så kallar blir jag kallad Katrine. Och där liksom okej, då kan jag introducera det namnet då, för att det är ju ingen som tänker på att jag heter Linn av de mina vänner. Alltså jag är ju Katrine. Så jag syns det var lite kul, så tänkte jag, haha. Alltså, vad heter det för något? Undercover liksom. Mm. Jag vill alltid göra här ordna håret. Så ja. Det är väldigt tråkigt. Det var ju också väldigt länge liksom, så bara ordna håret. Det är alltså en styling. Ja. Det varar tills imorgon då du duschar och tvättar håret. Det är ingen kul för mig. Jag är ju kort hår också. Jag bara. Mm. Det är säkert kul var det. Men det är ju sällan det man förväntar sig här inne, så att jag kanske är något helt annat. Mm. Nej, det är så. Åh jävlar. Åh jävlar. Nej men slugn jävlar. Eller hur? Vitt alls att det kan vara de ljuger hela tiden. Nu. Åh! Hä? Det var ju dessa hårgrejer. Det smiter! Det kommer det. Och brynkräm till Rickard. 7, 8, 9, 10, 11. Ja, det är ett sätt. Rickard, jag får brynkräm. Hårfärg. De här. Jag måste ha dem dig. Och jag vill ha någon fin färg. Åh, se! Åh, där ska jag ta. Åh, skiva. 3, 4 nyanser. Ja. Brunt. Brunt. Var det brynkrämen till Rickard? Kolla, din spritta. Kolla, din spritta. Men vad fan är det? Vem ska ha rull? Vi klarar det här. Vad är det här för någonting? Fan. Ska jag kolla, det finns mer för färger. Jag tar med något. Jag har inte fått vax och sånt. Nej, det fanns. Det jag tar var med brille. Jag fick 3 med brille. Ja. Okej, okay. Jag står och lär det svenska folk fintekniken med dansbrill. Okej, okay. Nu ska vi kolla mina vänner. Den har inte använts sedan vår, då jag fick tag i den amerikanske. Skillnaden mellan den amerikanske och den amerikanska original. Och sen dansk. Kan Jessica komma till konfession? Ska vi se hur snett det ligger. Ja, detta ligger rätt bra då. Absolut. Men han är inte så fet och tjock som den amerikanske. Men detta duger alltså. Och bättre än vad jag trodde. Absolut bra. Efter pausen. Varför tog vi oss inte i mål? Eller hur? Men herregud, slapp av då! Nej.
deltagarna har fått rädda sina favoriter. Nu är det upp till dig att rösta ut den du tycker är tråkigast. Vill du att Daniel ska lämna huset så ringer du 099 405 11. Är du trött på Sammy då ringer du 099 405 12. Är det kanske Anton du vill rösta ut då ringer du 099 405 14. Vill du ut Danne så ringer du 099 405 16. Eller har Gabriella gjort sitt då ringer du 099 405 10. Du kan även skicka ett sms med deltagarens nummer till 725 00. Jag tror det blir, kolla. Det kan bli bra. Ögonen syns mycket mer. Jag tror det blir söt i rakat huvud. Ja, men jag vill inte vara söt. Jag tror det blir tuffa. Okej, jag tror det blir snygg. Det blir mer hård. Det ser kall ut, tror jag. Du blir inte så femi. Vad sa du? Det blir mindre femi. Inte att du är femi, men det är mindre femi och har kort, raka hår. Mm. Och vill du verkligen få bort din brett image ja. Som du har? Ja, då ska du... Då ska du inte göra det. Mm. Jag tror att du tycker det är lite bra att ha den ändå, eller hur Anton? Nej, men... Det är jobbigt att låta håret växa ut. Det kan inte bli mer katastrof. Jo. Än vad det är. Jo. Nej. Jo. Nej. Det kan bara bli bättre. Mm. Alltså, du ser ju efterväxten vinner och kommer så. Mm. Det ser gulgrön ut. Mm. Och om den då så går runt och täcker ditt hår hela tiden med bandana och mössa, då kan du lika gärna ta det. Nej, för de är nackhår. Mår du dåligt över håret? Nej, men jag är jävligt osäker på det. Ska jag klippa dig? Nej. Ska du klippa? Alltså, tar jag bort det, tar jag bort det helt. Mm. Gillar inte jag förhastade beslut? Nej, nej. Det är bara tänkt förhastade beslut? Det enda du har gått och tänkt på i 2 veckors tid är väl hur fucked up ditt hår är. Jo, men inte om jag vill raka eller inte. Det är en jävla skillnad. Kanske du träffar en helt annan publik och så när du... rake your hair. Mm, kanske jag tappar en hel jävla publik. Jag vet att det finns vissa där ute som inte gillar att jag rakar mig, kan jag säga också. Ja, men tänk lite på dig själv. Ja, jag känner mig lite dum för att jag vet inte, jag var verkligen jag var verkligen jätteledsen igår och jag trodde inte att jag skulle reagera så hårt som jag gjorde. Alltså just nu så känner jag att jag borde kanske sansa mig och ge det några dagar. Skulle jag komma hem och inse att jag kanske låg bra till eller det var ett jävla dumt beslut eller att det var en PMS-svallning, då skulle jag nog aldrig förlåta mig själv. Och jag vill fortfarande på något sätt vilja ju höra vad svenska folket har att säga. Jag vill ju sitta i en livesändning och ska jag gå ut så vill jag gå ut genom de dörrarna. Däremot om jag kommer må dåligt och håller på att frågesätta så här, då har jag ingenting här att göra heller. För det är bara destruktivt och det är som att misshandla mig själv. Jag känner mig osäker och därför så tror jag att jag stannar tills jag känner mig säker. Det var jävligt korkat och kommer på sen att oj hoppsan, nu var inte det där jag ville. Då. Hej, du heter Samuel och är 43 år gammal. Vänta lite, Jessica, kom hit. Och kolla. Jag ser ju inte hur du blir själv. Du är bara 48 år gammal. Du är kanske ska ta spegel. Man ser inte någon spegel. Gå in här då. Kom igen nu! Kom igen nu! Party people! Party people! Come on, party people! Okej, okej. Okay. Vänta, dörren är öppen där. Kom igen! Kom igen! Mitt se. Ja. Tack så mycket. Jag pratar. Vi har en annan. Vågar! Då ställer vi tillbaka och går in!
Vad kan jag få säga en sak? Ja. Lyssnar alla på mig? Ja. Vi gör en grej nu för tävlingen uppe på gården. Och det är det att nästa gång som musiken börjar spela så springer vi ut precis som vanligt. Pirogerna får brädan som är närmast. Mm. Och bågarna tar brädan nummer två. Okay. Om det nu skulle vara så att pirogerna vinner så kör vi varannan bräda varannan gång. Förstår ni? Mm. Är det okej med alla? Yes. Och sen ska jag bara säga en sak. Det är många som ligger i sina sängar. Och jag kommer hålla lite mer koll på det. Huvud på kudde. Och det är vila. Kropp under täcke är vila. Det spelar ingen roll. Nej. Vi vinner hela tiden oavsett vad de gör faktiskt. Och det har varit huschef så har jag sagt att det suger. Sorry. Det gör de ju. Jessica sa ju också att de har bättre teknik än men man ser att de blir bättre och bättre, snabbare och snabbare. Ja. Det finns en anledning till det. Det är att de blir tvingade till att samarbeta. Så jag tror inte att det är något fel på skateboarden om jag ska vara ärlig. Det är en ting som kan faktiskt vara lite piss för dem. Eller det kan vara piss för oss, jag vet inte hvordan det är. Men det är gummihjul. Mm. Och det måste du pumpa upp. Och hvis det är lite luft i en av dem. Ja, då är det jävlar, då är det jobbigt. Då har du problem alltså. Då är det som att köra på tom. Jag vet vad du menar. Ja, alltså det då drar du ju faktiskt på rätt håll. Vilka folk är det du savnar minst där? Muffe vill jag den jag saknar mest, absolut mest av alla. Ja, ja, det är klart. Det har ju knappt inte gått en vecka engang. Men en vecka tänker jag inte ens på, fast hon var här 2 veckor. Ja. För jag hade ingen kontakt med överhuvudtaget. Nej, inte ärlig, jag orkar inte, jag var sliten. Jag tänker på henne ibland. Ja, men jag blev sliten. Jag tror hon var ganska rolig. Mm. Eller hon är ganska rolig. Ja. När hon väl alltså, kommer in, men det var ju lite mycket spegel och smink. Ja, eller lite. Ja, alltså låt oss säga det sån. Det var mycket, det var, mycket. Låt oss säga det, att det var låt oss säga det var ett hus. Det var 2 fönsterrutor. Och inte ens dom inte ens i dom fönster så fanns det ljus. Vad är det? Nej. Nej. Jävla skillnaden då, alltså vilken glid. Grym skillnad. Okej, lyssna på mig nu. En annan bra sak. Den bräda som kom först i mål var pirogernas den här gången. Nu kör vi varannan gång. Däremot så kommer jag inte kunna ge poängen till pirogerna. Tyvärr. För Daniel hade inte sin mikrofon på sig. Åh! Varför tog vi oss inte i mål? Eller hur? Vi ska ta oss i mål, vi ska aldrig lägga av och stanna. Ja men herregud, slapp av då! Nej men alltså, det är det jag säger, vi ska ta oss i mål. Ja men då får dere sörja för att Rikke dytter oss alltså, av. Alltså Danne hade inte sin mikrofon på sig. Danne menar jag. Nej jag gillar. Så de får inte sina poäng. Ja, Har du min spray? Nej. Vart tog den vägen? Sammy hade min spray. Så. Nej, det är bra. Upp med hakan så jag sätter den.
Jag fyller väldigt mycket. Alltså, det blir mycket där, men annars är det bra. Får de poängen? Nej, så, ingen som får poäng. Mikrofonen, Danne! Mikrofonen, Danne! Sorry, Rickard. Jag hämtar den. Kom igen nu! Gabbe och jag, vi har kommit väldigt nära varandra och det, jag tror att hon behöver det. Och jag tror att jag verkligen behöver det, jag vet att jag behöver det. Hon fick vara inne i extra med mig en natt. Vi drack vin och tittade på film och så, och sen så ja, vi kom lite nära varandra och sen så under natten så pratade vi, jag vet inte hur många timmar, säkert 6-7 timmar. Så sen efter det så har det bara rullat på. Sen har det bara blivit bättre och bättre. Hon har varit avvaktande på vad jag är för person. För att hon har väl sett på tv och så innan att att ja så. Så att, men man ska inte tro på allt man ser kanske. Jag tycker det har varit bra att det har tagit lite tid också. För det har ju gjort att spänningen har blivit mer. Jag har ingen brådska, jag ska inte någonstans. Så det tycker jag samtidigt. Jag har inte för den här närheten att bara ligga och kramas, utan det ska vara någon spänning också. Alltså, annars får det vara så att säga. Utan jag behöver någonting mer så att säga. Och det har Gabi gett mig. Så. Det var som jag sa idag vid frukosten, att det har varit en av mina bättre dagar och nätter och så. Så jag mår bara bra. Efter pausen. Good night, people. Yes, att de gick. Malin har bestämt sig för att bli här lite längre. Jag hade på förhållande att du skulle kanske bli här lite längre, men samtidigt så det är inte... Jag vill inte tvinga henne eller få henne till att tänka att hon måste bli här länge för att bevisa något. Hvis hon själv inte har det bra, så är det förståeligt att hon vill ut liksom. Men det är gott att höra att hon ska bli här lite längre. Okej. Jag har två bestraffningar och den ena går till Sami för att han käkade när han inte fick käka. Samuel får som bestraffning, han får en bestraffning för att han han somnade till på soffan. Och vi får ju inte vila oss ens på dagtid. Och då får han som bestraffning att han ska duka av alla tallrikar. Och han ska diska upp allting som ska diskas och göra i ordning i köket efter middagen här. Och Gabriella får en belöning för att hon har varit så jävla duktig med tvätten och så vidare. Och tar jättebra initiativ med tvätten och hon är jättebra på det. Och hon har visat lite positiva sidor. Till skillnad från hennes negativitet. Så jag ger henne en chokladkaka. Och jag vet att hon älskar center, så hon får en center. Fick du diska? Ja, men det är ingen fara. Jag skulle tillade inte somna. Ja, jag vet. Men jag råkade göra det ändå. Men det är ingen fara. Jag kunde ha fått värre straff. Jag fick en center och det är både belöning och straff. Det är din diet. Ja.
Då sitter jag och äter pulver, måltidsersättningspulver till middag, så får jag en center. I måndag så åt du center av mig, tisdag så åt du kexchoklad av mig, onsdag då äter du center igen. Det var rätt schysst belöning. Slippa hålla på med en rakhyvel. Fick jag med trimmer istället. Jag kan stå så här. Så rör du på dig? Mm. Så fick man göra det. Ja. Fast frisk luft, vad fan om du får. Hur känns det nu? Bättre. Mm, bra. Fast jag tycker fortfarande inte att det är roligt här. Jag vill hem. Men jag kanske får åka hem på söndag. Och får inte det så kommer jag bli besviken, så får vi se vad jag gör. Fan vad kallt. Får vi se vad jag gör sen. Idag är jag faktiskt. Sen är det sko. Förr gav jag svart igen, Marlin. Brunt. Brunt? Brunrött eller vad fan det blir. Rost. Det är kul. Rost. Mm. Jag tar hand om dig. I bet you were. Mm. Litar du inte på mig? Jo. Jag är snälla kompis. Ska vi säga på att det blir... Om mig eller så är det på mig? Mm, jag tar hand om dig. Jag kan hålla ditt hår om du kräks. Ja, exakt. Ja. Jag kommer inte utnyttja dig sexuellt. Men, säger du. Mm. Vad sa du, Benny? Men du, alltså noe av det på det brune her ble jo bleika. Skal jeg bare ta brunt fra der hvor bleikingen slutter? Ja, ja. Kan du gjøre. Ja. Absolutt. Da er vi enige. Alltså, det är inte intressant. Mm. Va? Innat. Så jävla gott. Så jag måste sluta på ner till hårt i, så la jag mig en bit bort på en natt. Och så jag måste somna, för att annars är det lite gårigt. Och så har vi egentligen ingenting, för han har inte rört mig på det sättet. Nej. Men bara typ. Legat bredvid mig. Och så typ så här, jag kurar ju alltid ihop mig när jag sover. Jag ligger liksom med knäna här uppe i princip. Så ligger han bakom och typ så här, bara typ trycker på. Så bara, jag dör. Varje dag får jag arbeta. Jag får jobba, jag får streta. För när Gabby kalla, det blir ing suge balla. För jag måste duscha henne, torka allt, diska henne. Du är inte klock, vet du? Du är asband. Men som sagt, jag tänker inte heller. Jag skulle kunna tänka mig inte, men inte han. Tyvärr. Du är för mycket kompis, eller? Mm. Alltså, jag tycker jättemycket om honom, så jättemycket. Men... Men bara att det är klart så han inte... Nej, jag har sagt det till honom en gång förut, fast jag ska klargöra det igen. Mm. Faktiskt. Nu ska jag gå och ta bort den där skiten. Men det är bara att prata om den utan. Mm. Det är det lite jag har. Någon eller några. Mm. Det är lite som jag har ingen lust att beva in med något konstigt. Nej. Sen är inte det rätt person att beva in som jag hade. Han skulle aldrig göra någonting här. Och så. Nej. Det är beautiful. Men sen känner jag. Godnatt, sa du så här. Godnatt, föräldrar. Godnatt, people. Yes, att de gick. Det gör det. Kom närmare, skönt.
Vad i helvete? Mycket om till hårfärg. Daniel. Ja. Alltså jag skämtar bara när jag garvar så här mycket, du fattar det va? Ja, ja. Nu ska du få kuk så. Nej. Jag kom gående på gatan. Jag ser ut som en jävla hårdrocksbrud. Hej Muffe, idag har jag förstört mitt hår. Det ser ut åt helvete. Jag mår skit. För mitt hår är helt grått. Och typ grönt i underhåret. Och du kommer bara skratta åt mig när du ser det på tv. Och du sa att jag skulle passa i brunt. Och då tänkte jag brunt underhår. Fast det blev inte brunt. För det blev svart, grått, grönt. Och jag är jättesur. Och jag ser ut som en jävla rockare. Som precis har slutat högstadiet. Och jag som ska vara representabel som huschef. I alla fall så hoppas jag att du mår bra. Tyvärr har jag inga foto på dig. Men din tröja och dina kalsonger och allt annat, din pump här, det tycker jag är du va? Och då ska jag bara säga att jag valde en tubbe till så kommer jag innan jag går och lägger mig på sonat. Jag har förstört mitt hår. Jag vill vara helt blond. Jag ångrar mig. Osta. Jag funderar på en sak. Vadå? Hur kommer det sig att du vill komma så nära mig? Hur kommer det sig att du vill komma så nära mig? Så nära dig? Nu. Nu. Den här dagen då. Jag tycker om dig. Va? Jag vet inte, jag... Alltså hade det typ inte varit för dig så hade jag inte stått ut här inne. Jag hade varit så otroligt jävla ensam. Jag är glad att du är. Jag är glad att du är också. Big Brother imorgon. Hur gick det? Ska jag bara kasta mig nu eller? Nej, jag vet inte. Du ska försöka få med mig. Alla som är med. Jag vet inte. Deltagarna har fått rädda sina favoriter. Nu är det upp till dig att rösta ut den du tycker är tråkigast. Vill du att Daniel ska lämna huset så ringer du 099 405 11. Är du trött på Sammy då ringer du 099 405 12. Är det kanske Anton du vill rösta ut då ringer du 099 405 14. Vill du ut Danne så ringer du 099 405 16. Eller har Gabriella gjort sitt då ringer du 099 405 10. Du kan även skicka ett sms med deltagarens nummer till 725 00. Samuel och Gabriella, har du sett en ny romans ta form i Big Brother-huset? Här närmast Sofie Farman som bland annat träffar Victoria Beckham i Sofies mode.